Ich erinnere mich, dass mein Vater oder meine Mutter abends für mich all die wunderbaren Lieder gesungen haben. Ich erinnere mich zum Beispiel an eines von Carlos Gardel. Und Jens Fugt, gamle Tysker, som begge to tog cyklen, lagde den ned i vejkanten og stod og lignede nogen, der var ikke... Sharia wohl Sharia, rufen die Demonstranten. Nu är det dags. Ja, Madeleine Granlund, hej! Hej! Meteorologen, Peter vill veta vad det är för grillväder. Ja, ikväll. Men jag tycker faktiskt det ser ut som ganska så bra grillväder ändå. Men molnen kommer att öka på här allt eftersom under kvällen och natten. Och ja, i Okej, det är Elisabeth. Jag ska ju alla stå i